Frank Konaboy in med bollen och 1-0 redan efter knappt 2 minuter. Där. Intuitionen och där kvitterar Skövde genom Hannes Fritsson. Fixar det. Här har vi Sindrik som lägger på ett skott som sitter. Fantastiskt fint skott. 2-1. 1 minut efter kvitteringen av Skövde. Vi ser vad han kommer i. Lägger på ett skott där som. Det ser man. Kanske jag inte skulle ha sagt. Simon Forslund där och där går slutsignalen 2-2.